Ja, men då pratar vi då. Om missödet. Om missödet. Det var ju så att bilen funkade. Jag körde den upp på släpet, körde in på Elmia, körde ut på Elmia, körde hem den till garaget, körde till jobbet, sen var det slut. Sen nöp den, eller vad är det som har hänt? Vad har hänt med denna Ferrarin då? Jo, bilen funkade ju. Ja. Det gjorde den faktiskt. Jag tror vi har filmklipp med när vi kör in i verkstaden. Ja. Och vi körde den på Elmia och när jag skulle köra den till jobbet, för vi skulle byta kamera och sådana grejer, så jag hämtade den på jobbet, eller hemma, skulle köra den till jobbet. Det är 1 kilometer. Och det stod på tomgång och så kände jag att fan, nu går det ganska gött när den blir varm och god, så jag har inte kört den varm. Så bilen var halvvarm i alla fall. Okay. Så gasade jag på ettan, fan, går gött, la i tvåan. Och sen vid 5000 varv, kanske 4000 varv i tvåan, så bara klunkade till. Så bara tvärdog bilen. Och jag kände redan då att det är inte bra. Det är inte bra. Den ska inte dö så här. Så jag kopplade och rullade in på jobbet på baksidan. Okay. Sen så bara låt möget stå. Men sen, men jag vill ändå känna att motorn sitter fast. För när jag var på startmotorn så klick. Det gick inte runt. Och ström finns det, för det är 2 batterier. Ja. Helt stum, det bara klickade. Då min första tanke var att motorn har satt sig. Ja. Så jag la den i 5:ans växel, testade gunga bilen lite i 5:an. Så hörde jag att den... Fan, motorn gick runt ju. Ja, men då är motorn hel. Så jag testade att köra på starten igen. Och den snurrade några varv, snurrade den. Sen bara låste den sig helt. Det var sånt mekaniskt, typ 2 skruvmejslar mot varandra. Sånt mekaniskt. Ja, tvärstum liksom. Tvärstum. Och man hörde riktigt att det var någonting mekaniskt som bara lät till. Så var det tvärstumt. Och nu går den varken fram eller bak. Den sitter verkligen fast. Vi har släppt alla tändstiften. Släppt växellådan från motorn, fortfarande fast. Tagit väck remmarna, sitter fast ändå. Nu är det faktiskt tomt här bak. Motorn är väck. Så på gott och ont, nu kan jag nu kan man ju fixa till här med. Så nu kan jag snygga till, lacka detta här och fixa till alla ramar sånt till det vi har frävt här bak. Det är inte han innan Elmia. Motorn kommer ju renoveras. Men var ska jag lämna motorn? Ja, vi behöver er hjälp, eller många behöver er hjälp. Ja. Vi har tipsat om några, men leveranstiden att de ens ska ta i sakerna nu är ju sjukt lång. Och vem som helst tar inte en sån här motor. Det är ju en V8. En V8, 3,2 liters. Och det går inte bara lyfta av toppen som en vanlig bil, utan det krävs lite specialverktyg som man drar ut den. Och det är lite verktyg som inte alla har hemma. Så jag vill ha någon som har kunskapen och som kan göra alltihopa. Som har meckat med snarlika motorer innan i alla fall. Inte någon som har skruvat på sin B230 liksom. Inte någon som känner en granne som säger att han är duktig. Nej. Utan någon som verkligen har hållit på med det. För bilen ska ihop igen. Bilen ska ihop igen. Och jag räknar inte med att köra denna sommaren. För bilen ska ju reggas med luft och grejer, så det kommer att ta tid. Så jag tror realistiskt blir det inte färdigt ett året. På gott och ont så är det lätt att välja bil. Nu är det Hodden som får köras med. Den står längst fram där. Men jag hade ändå velat ha ut den här bilen så den är redo och färdig, så nästa vår ska jag bara kunna... Ja, när man ställer på bilen ska den funka liksom. Ja, för det var synd för bilen var ju verkligen färdig på Elmia, förutom besiktningen. Ja. Så hände detta. Veckan efter var det till och med. För det var så att vår lokaltidning här hade ju fått nys om detta, att jag hade varit på Elmia och de ville fotografera bilen. Så då körde jag hem och hämtade den här bilen. Så körde den, så skulle man gasa på lite extra för man ville att alla skulle höra att man kommer. Det gick ju sådär bra. Så just nu var så motorn, är den iväg någonstans nu? Men... Ja, jag har ju en vän i Älmhult. Han började först med att titta för att han kunde hitta några fel med lossa tändstiften och försöka vrida runt den, men den sitter ju fast. Så vi kände att jag tror att veven är typ ihopsvetsad med överfallen. Ja, så den måste väck. Så han tog väck motorn och han har öppnat lite grann och inser att han tömt en polja och sånt. Nej. Den är som, han kommer inte längre för han inser där att han har lyft ventilkåpan och tagit väck kammarna. Han kommer fortfarande inte åt några skruvar för det sitter med specialverktyg, kupolmuttra. Har man inte i vanliga fall. Så det är inga verktyg han hade. Han känner att han vill inte ge sig vidare för han har ingen grej till det. Så, det är inte så lätt att hitta delar heller. Nej, så jag ska hämta motorn ikväll faktiskt. Ställa på en pall. Så den är redo att köras till den som kan ta sig an detta. Så känner ni någon som ni vet är duktiga och kan lösa det, så skriv till oss.
Så vi kan få igång åbäcket, tänker jag. Ja, det hade varit kul. Sen är det inte jättelätt att hitta delar till de här motorerna, misstänker jag heller. Ja, det finns i England. Nästan varenda penal finns att köpa. Jag har hittat en sida i England. Men det är dyrt? Ja. Det som det kostar i Sverige till en vanlig bil kostar lika mycket i England. Men sen står det en annan bokstav efter och det är inte kronor där. Det är 10 gånger dyrare. 10 gånger dyrare. Ja, en komplett packningssats till hela motorn ligger ungefär 20-25 000. Ja, en sån åker du på. Det lär man göra. Ja, minst. Det är till topppackningar, alltså komplett. Och tänk att när man ändå ska renovera motorn, då snyggar man till blocket och allting. Och flästrade och lackat till. Då blir motorn i toppskick. Det här blir toppskick här bak. Och då är i stort sett hela bilen renoverad. Inredning, motorrum, allting är renoverat sen. Väldigt tråkigt, men sånt är ju billivet är ju så. Ja, det har vi lärt oss. Ingenting är billigt med bilar. Och det här är väldigt dyrt. Jättegött, eller? Man kunde byggt på en Kadett istället. Det har du ju testat. Jag lärde mig när jag byggde den bilen att motor är dyrt. Och det är bara B230 den. Men allt är ju dyrt i den bilen. Det är ju med testa byggen 2JZ. 2JZ. För det här gamla bygget, inte alla följare ska man sätta den här gamla bilen då. Den här stod på Elmia för 2 år sedan. Och detta är bara en enkel motor denna. Men det har kostat pengar att bygga sånt där. Ja, men det gör det. Bara ett pedalställe är 7-8 000 där. Sen ska du ha sintelameller, sen ska man ha det, att man trycker. Små saker, det blir så jävla dyrt till färdigt. Man tänker det är bara 1000 spänn där och där, men det blir ju lätt 25-30 000. Folk har frågat vad jag lagt på den här bilen, och jag vill inte ens räkna på det. Jag känner att jag håller där. Skit i det. Ja, så den här bilen blir väldigt svårsåld för mig, för jag har lagt så jävla mycket pengar på den här. För vi gjorde en film för länge sedan, kommer du ihåg det? När vi skulle börna, när handbromsen var dragen. Så visade det sig att det var inte bra. Det tog i lite grann, så jag spräckte sidokjolen på den. Vi behöver hjälp som sagt. Men vi kan i alla fall visa hur luftfjädringen funkar, för det funkar faktiskt. Så jag ska bara sänka ner bilen nu, sen ska vi stänga dörren här igen. Den är ju jävligt läcker. Så det funkar i alla fall. Mycket nice. Där kan du stå och skämmas. Så det var synd att det kom ut på vägarna i år. Men den som Spar han har. Den är jättelåg den här bilen. Alltså hela bilen i sig är låg. Kadetten är ju också ganska låg. Ja, den är egentligen låg, men den ser inte låg ut nu längre. Väldigt mycket beröm om just färgen på bilen. Det är inte många som fattar kanske att det är en Ferrari-färg. Nej, det är original Ferrari-färg, fast från de nya. De tror att det är min för samma som jag har. Ja, de tror det, men detta är från LaFerrari. Och det var väl kul att det matchar. Men det är just för att kombinationen med bronsfälgar, beige inredning, blått, det synkar liksom alltihopa. Så det passade bra. För fronten ser knappt omgjord ut överhuvudtaget. Bakskärmarna ser ut som en gammal Corvette, typ C. Ja, men det är lite Corvette. C5. Ja, C5 kanske det. Ja, exakt. Så det är statusuppdateringen på Ferrarin. Tjena, jag blåser det. Hur är det blåser? Yes, ändrade planer. Moje fick tag i en som slet upp motorn åt han. Det ser inte så bra ut. Vi tänker att vi lägger in lite bilder här. Det är ju kolvar, stakar. Det är precis som att det har suttit lite löst i motorn. Han som fick motorn sa att allting ser helt nytt ut. Så troligtvis misstänker Moje och han som har öppnat motorn att motorn är helt nyrenoverad. Troligtvis, om vi får spekulera lite, så har motorbyggaren glömt att dra åt någonting. För vevstaken på cylinder 4 eller vad det var har lossnat både på, det är ju en V8 då. Ja. Så både höger och vänstra blockhalvan har lossnat och slagit sönder allting. Och det enda han har gjort, som man säger, är ju att han har kört typ av och på trailern och till och från jobbet. Totalt 2 kilometer liksom. Och det känns ju som att någonting är glömt att dra åt, skulle vi chansa på. Och vi säger också det för att det var även ventiler som var dåliga så här. Och kostnaden man har räknat på är minst materialkostnader på bara kanske närmare 90 000. Sen ska ett arbete göras. Det kanske eventuellt kommer borras och behöva göras om i block och så. De skulle även laga det här, tänkte de. Och det är inte sagt att det går att få till det där så bra. Så vi är nu ute efter ett motorpaket. Yes, vi funderar, eller Moje sa det, att ska jag lägga 150 000 på att laga den här, eller ska vi göra något ballt av det och byta motorkoncept? Så vi sa att
testa. Det är ju upp till följarna lite med att ge tips då, så att man kan få det måste vi ju tänka på här nu, att då ska motorn sitta bak med en växellåda som är ganska kort och kanske direkt med drivaxel i. Ja, drivaxlar i lådan så att säga, typ blir det ju. Precis. PDK! Ja, PDK. Malmlund här bakom kameran säger PDK-låda från Porsche. Det är inte ett dumt förslag. Ja, men det måste ju vara försvarbart. Morgan vill ju inte lägga 100 000-tals kronor, utan kommer gärna bra koncept som kan funka för plånkan för hans del. Och även om ni känner någon som är duktig på sånt här och skulle kunna ta åt sig jobbet, som ni kan rekommendera också. Ja. Morgan har inte tid för att stå och göra ett motorshop. Vi kan vara behjälpliga, men vi har ju också egna projekt också. Ja. Så, men ös på med lite motorförslag och lite swap, alltså 2JZ med bla bla bla, det kommer inte funka alltså. Nej, det måste ju vara, låda och motor måste kunna integreras ihop på ett. Vi har varit inne lite på Audi-motor också. Men vi vet inte, ni har säkert koll där ute, så hjälp oss och kom med förslag, samt om ni vet någon som kan hjälpa Moje. Ja. Och nu är det inte mer att säga om det, för nu ska vi på festival i Blåsten. Ja, och nu är det sommar så vi kör varannan vecka. Ja. Släpper vi film. Regnhatten på med när det är sommar. Svensk sommar. Vi behöver lite semester vi med. Ja. Simon motivera gärna och motivera Morgan lite till att hitta något nytt projekt där till motorval och så syns vi om 2 veckor igen. Simon där i bottna. Oj då. Hej.